Välkomna till denna reducering.se-video inför Stryktipsets jackpot här på 12 miljoner, cirka 12 miljoner. Vi spelar in här fredag kväll, jag och Oscar Block. Vi kommer att göra en liten specialare här och inleda med Block. Sen blir det Bring då lite senare efter denna inspelning på Premier League-matcherna. Hur låter det upplägget, Block? Nej, det låter helt fantastiskt. Visst är det så? Ja, jag får... Eh, som vi sa innan, jag får lägga alla helgarderingar här så får Bring det svåra jobb och skala ner det sen. <laughs> Exakt, precis. Vi får försöka vara lite schyssta. Vi ska försöka lägga en, en grundram här då till att börja med, eh, cirka 10 000-15 000 rader kanske och så får jag och Bring fortsätta och reducera ner detta till kanske närmare fem då. Det är väl någon slags eh, utgångspunkt som vi kan sikta på. Eh, här är vi inne på reducering.se, som ni ser, Den här fantastiskt snygga sida. Man vill ju nästan bara vara inne på den här startsidan och se hur den här arenan liksom, eh, växer fram där i bakgrunden. Men vi, så kul ska vi inte ha. Vi tryck, eh, klickar in oss här på kupongen. kort och gott. Eh, de första fem matcherna är ju då hämtade från Premier League. De viker vi bort för nu och så koncentrerar vi oss då på till att börja med, Haddersfield-Swansea match 6. Och vi går ju verkligen ut stenhårt här, va, Block, för det är den matchen som i nuläget är märkligast sträckats sett till oddssättningen. Om inte jag missat mm. någon annan match här. Nej, men det stämmer. Det är riktigt skev. Det är lite så klassisk Champions League-match Men en etta bara att den här gången har blivit lite väl kanske och gått nästan överstyr. Vi har i dagsläget nästan 60 procent här på, på Haddersfield. Exakt, är det en sån klassisk att svenska folket då tittar på tabellen, eh, Huddersfield är väl 13 poäng före och så har de sett senaste resultaten, mycket grönt i Haddersfields kolumn och mycket rött i Swanseas. Ja, exakt. Enkelt, ja, jag tror att det är så enkelt faktiskt. Tyvärr, jag tror att svenska folket är rätt är enkla, i alla fall de som lä lägger tidigt. Eh, och som du säger, mycket rött och mycket grönt. Och sen så det, det, det är ganska sjukt, för om någon har sagt inför säsongen att det skilde 13 poäng med de här två lagen så tror jag att att 90% i alla fall hade sagt att det var i, i tvärtom, alltså i Swansea för, Så mm. det är lite kul. Ja men faktiskt. Men vad, vad säger man då, alltså totalt sett då, hur, pass mycket, hur håller du lagen i nuläget då, Haddersfield Hudders, kontra Swansea? Uh, ja men jag skulle, jag skulle säga att det är en väldigt jämn, alltså jag tror att på, på Haddersfield hemmaplan så skulle jag säga att det är i princip en jämn matchup. Uh, Swansea har ju underpresterat väldigt mycket men man får ju tänka på att när, man, när de tog in Russell så tog de ju in en filosofi, liksom på en längre sikt. Jag tror inte att man siktade på att man skulle hamna på, liksom slåss om playoff-platserna direkt, utan man vill snarare bygga upp eh, en spelare, ett spel och en identitet. Eh, och jag tycker att det blir bättre på slutet, nu börjar man även få värva in lite, man plockade in Christie, eh, man plockade in Fischer, tror framförallt att den förskon, den kommer komma in direkt i den här matchen. Eh, Medan Huddersfield, som var bedrövliga förra säsongen, släppte in Ja, släppte de in flest mål? Jag vet inte, de släppte in väldigt många mål för fjol eh, i alla fall eh, och har nu byggt upp en, en klart liksom mer stabil defensiv. Eh, mm. Så det, blev, det är två, två lag i lite olika läger, men som båda har höjt sig ordentligt liksom, spelmässigt under, under ny mm. Och vad ser vi sträckmässigt Eller ja, hur, hur lägger vi upp det? Då? Ska, vi, ska vi bara sätta kryss två till att börja med? Du är beredd att steka ettan antar jag? Ja, oh, jag skulle ändå säga att jag är beredd att steka ettan. Alltså, Huddersfield är ju faktiskt det lag som jag tror i alla fall som har presterat mest av alla, sett till liksom underliggande och nu, jag tror att det tar slut förr eller senare. Visst att man känns lite liksom stabilare i hur man har byggt upp laget, men och visst att tvåan kommer öka och visst att alla ser det här, men nej. q två. vi kör. Ja, Vi kör på det. Eh, vi får se vad, vad sträckfördelningen landar på till slut. Då. Det kommer ju som Oskar säger här, det kommer jämna ut sig betydligt, eh, helt klart. Eh, bra, Derby Sheffield United på tur och som alltid när Derby är i farten, väldigt lurigt att se om deras matcher, minus 21 eh, poängsavdrag som man har. Men eh, det här hopplösa läget, det är ju ändå bara eh, 11 poäng då i nuläget upp till säker mark. Eh, det här kanske kan vara en 1-2 match eh, med tanke på det då, eller? Ja, alltså det är som du säger, man, man vill ju verkligen gå för att göra det omöjliga möjligt. Liksom det är mentaliteten som, som är i Darby just nu. Nu blir det ju ännu mer kaos. Jag vet inte om du såg det, men Jagelka, de skriva, Rune vill förnya Jagielkas kontrakt det gick ut igår. Eller idag ja. blir det ju för det som, du, eller ja, idag fredag gick det ut. Och de får inte förnya det, så han får inte spela imorgon. <laughs> jag, jag såg faktiskt det. Och hur pass tungt det är för dem då? Ja, alltså. Jag tror att han som ersatte Jaggejelka under hösten i oktober blev man of the match. Så det finns ju liksom sparkapital om han kan göra en samma insats igen. Men alltså Derby har ju en av de svagaste, trupp, alltså smalaste trupperna. Mm. Uh, och, och då vill man ju ändå ha Jaggejelka tillbaka bak. Hur liksom, gammal och långsam han än må vara så är han ändå liksom trygg och erfaren och kan liksom, leda det här laget framåt. Mm. Så det, jag tycker ändå att det är ett avbrott. Uh, mm. Jag noterade att det är tre veckor sedan Sheffield United spelade en ligamatch. Det låter ju otroligt. Jag, men jag dubbelkollade faktiskt det. det De har man. ju blivit inblandade då i det här Covid-racet med uppskjutna matcher. Eh, sen blev det förlust mot Wolves där i fa kuppen 3-0 blev det till slut. Wolves gled undan med två ganska sena, sena mål. Då. Och mm. En del skador fortsatt, Robin Olsen och ett gäng till. Va? Men ganska bred trupp där i Sheffield United. Ja, de har ganska bred upp, det får man ge dem. Jag kommer till spela nu utan eh, tränaren eh, som är borta med covid också. Eh, mm. Men eh, jag lutar ju, alltså, jag, jag hör ju dig på, på ett tvåan men eh, eller, alltså, jag, jag hade nog lagt en, en vikt i alla fall på, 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 på två an här. Mm. Alltså men... köra, ska man steka krysset helt då och kanske då vikta som du säger mot tvåan på någon på reducering eller? Ja, det, tycker jag, det tycker jag inte är en helt dum idé faktiskt. Nej, man får hålla koll också då på krysssträckningen förstås. Då. I nuläget 28, vilket ju är så här semi mycket då. Mm. Eh, den upp så kanske det blir ännu bättre läge. Går den ner så, så kanske man ska ta med krysset trots allt. Man kan ju eh, använda reducering i, i detta läge eh, på ett bra sätt. Eh, jaha, sen har vi eh, Millsboro Redding. Mm. Och... Milsbro gillar, gillar man ju, verkligen. Yeah. Eh, fina underliggande och så möter man då Redding här som åkte på en rejäl eh, smällkaramell senast, 0-7 mot Fulham. Känslan Kännsla, <laughs> är ju nästan att det kan bli en ny sån, riktig knock. Vad säger du? Ja, alltså, ja det, är, det är patetiskt. Alltså, det, på det sättet också att man, alltså, man såg helt ut. man ut. Man liksom sket fullständigt i det. Det var inte så att man i alla fall liksom gav det en chans, liksom okej, okay, gubben nu går vi ner, vi kanske sparkar någon liksom på smalbenet, vi, vi, spelar, vi kör alla tjuvknep, liksom, vi, vi bara städar av den här matchen, utan man slutar springa liksom vid 4-0, det var ju, jag tycker synd om alla Reading-fans som var tvungna se på misären, det är, liksom, i skrivande stund tror jag inte att tränaren har fått gå än, och det är helt bisarrt, men ja, Reading, ja det är en klubb som kommer för ett uft jag tror man har 15 spelare på utgående kontrakt i juli, så mm. klarar man kontraktet i Championship så får man det ändå ett jäkla bekymmer med att behålla spelarna. Så nej ja. Ja, vi, vi går ju vänster här, absolut. Det är synd bara att de alltså liksom sträcker det upp mot 80 procent. För... Men ja, jag, är på mm. jag är på samma spår som dig. Ja, vi kommer ju, ja, två matcher längre ner har vi Fulham, där vi väl kommer att prata ungefär i liknande li, ja, Liknande snarare. banor, tror jag. Men ja, etta et, kan ja, kryss kan vara en ganska lämplig, mm. lämplig idé. Eh, bra, Millwall Nottingham då. Eh, där ser väl Millwall ut att sakna han, vad jag fattat, Wallace, som är väl väldigt viktig för dem, mm. ska Absolut. vara borta igen va? Ja. Eh, Forest har värvat lite här, va? det kanske du vet mer om. Jag läste någonting om någon mittback där och eh, någon yttermittfältare som kanske till och med skulle, skulle starta i den här matchen. Eh. Vad, vad, vad heter, vilken yttermittfältare tänker du på? Eh, var det Larjea? Stavas det så? L, mm. eller uttalas det så menar jag? l a r i -a. Alltså med ett, med ett e a Med ett E på, på slutet? Larjea, eller ja, något sånt. Okej, okay. uh, Ja, det är möjligt att alltså, han får starta. Uh, jag har inte, inte läst om han kommer att starta. Eller inte. Och så cook, Cook där, någon Cook mittback. Ja, mm. Det handlar om, är det han som kommer från MRS eller? Ja, det, ja, jag vet faktiskt inte, jag gjorde en snabb check bara och skrev ner två okay. namn här. Jag ja. vet faktiskt inte vart, jag, jag känner att inte igen. De har, med, de har någon kanadensare i alla fall som kommer okay. från MRS, så det är möjligt. Men uh, ja, det det blir en väldigt annorlunda han kommer ju här som alla vet såklart att de slagit några, liksom Arsenal i helgen. Ja, det är exakt. en jätte, liksom, stark taktisk insats och sen så går man från att möta ett, liksom, ja, ett ganska tekniskt skickligt Arsenal till att möta ett av de mest fysiska lagen i, i Championship. Det är, mm. Kommer man med hybris inför den här matchen så blir man nog ganska snabbt nedtagna på jorden tror jag. Mm. Faktiskt, Men... det, den, den där faktorn gillar jag också. Den här bakisfaktorn som jag kallar det för. När ett lag har gjort en riktigt sån överpresterat i, ett, i en match. Det är ganska ofta man ser att, det, alltså att de tappar eh, väldigt mycket då. Luften går ur till matchen efter. Så jag, det, det kan absolut hända här. 44-31-25 ja. i sträcken Är det ungefär mm. ish? Som? Ja, jag tycker väl att det kanske ska upp några procent på Nottingham. Mm. Uh, om, men uh, oh, ja, alltså man kommer inte till uh, till, till den och, och hämta tre poäng. Jag har faktiskt publiken är på plats liksom, men, men jag tror inte jag vill, jag tror att jag vill ändå ha med tvåan på något sätt. Eh. Ja men det vill man ju nästan, eh, eller det, så är det ju. Men kanske, mm. man, man kanske till och med kan vikta det lite så. Eh, med tanke på mm. att Millwall ändå är, jag ser ju det när jag väl tänker efter, det är ju ganska mycket sträckat där ändå, 44 procent ja. Men vi kan ju ta en hel på den här. Vi har väl inte tagit någon hel än så länge. Nej, nu. men vi har inte gjort det. Ja, det låter mm. vettigt. Hel på Millwall Nottingham. Och så får vi väl se hur man, hur man viktar till den. Om man gör det. Jaha, mm. då var det full Br Bristol City då. Som vi sa där när vi pratade om Millsbro. Att det här är ju verkligen på pappret upplagt till att bli en väldigt, väldigt klar etta. Vad säger du? Finns det något som talar för Bristol City? Ja, nej. Egentligen inte. Alltså, jag, jag har ju väldigt svårt för eh, Bristol City. Jag rekade dem att de åka ur Championship inför säsongen eh, och tyckte att de hade, eh, jag tror jag rekade dem att de åka ur förra säsongen också, jag tycker att de deras <laughs> trupp liksom är eh, för dålig helt enkelt. Eh, och sen så har de ju fått motbevisa mig flera gånger om, men eh, alltså är, jag, jag tog ju fulla mot Stockholm några gånger framåt, men alltså fulla med det bästa laget ser den ut, liksom utan eh, något liksom motstycke. Jag tycker att trots att man har ett intensivt skeva nu så har man alldeles för stor bredd i liksom, anfallsspelet för att det ska kunna vara några bekymmer. Mm. Mm. Och, och aviserar ju samma startelva som slog i Reading mm. här med 7-0 såg jag. Och XG där, det var ju faktiskt inte så att 7-0 var ju underkan, underkant. Det var väl XG upp mot 6 var det inte det? Ja, det tror jag tror det var 5,6 6 ja. någonting eller liknande. men, och, <laughs> men då, ja, då har, Jag vet inte om du såg det, men Carroll gjorde ju två mål. Ja. <laughs> som båda blev bortom. Och det var inga dåliga mål. <laughs> Nej, det var jag så. Alltså, så det var riktigt sjukt. Hyggligt <laughs> <laughs> surt, liksom. Han kunde inte ja. ens få en av dem. Här, Nej, men här, här tycker jag vi spikar av. Ja, det, det tycker jag med. Eh, som ni ser är ju Fulham i nuläget tre ja, procentenheter mer sträckat än Millsbro och är ju en bättre spik av dessa två. Så ja, är det. absolut. Så, det eh, så som det ser ut just nu i alla fall. Jaha, Piriboro mot Coventry. Där pratar vi då om Ja, eh, Peterborough är ju ett bottenlag och det är väl så som det förblir säsongen ut. Det finns väl inte så mycket som talar för dem att klättra, eller? Nej, alltså Peterborough är det, är det sämsta laget i serien. Eh, ja, så pass till och med. Tycker jag. Eh, mm. Det är väl alltså barnsligt, kan utmana dem på, mm. på den fronten som sämst i serien. Men... Ja, så är det. Med det sagt är de inte chanslösa i den här matchen bara för det. Coventry har ju sett lite bleka ut på senaste tiden och liksom, oh, här har saknat lite av den kreativiteten. då gjorde någon tabbe sist. De känns lite, ja, oh, varit lite trubbiga typ. Men eh, jag tycker ju att man går man sneglar ju åt, åt höger, i alla fall med nuvarande sträckprocent, med 38 procent på tvåan så, så sneglar man ju ditåt, absolut. Ja, exakt, tänkte säga det. Med annorlunda sträckfördelning hade ju den här skrällen varit mera spännande. Men så som det är nu är det ju tveksamt. Eh, här bör man väl kolla upp då, nu ska vi se igen, eh, viss reservation med, för mina kunskaper bland spelarna här, men Macfedsen och Kelly har ju haft covid i Coventry. Och mm. det bör man ju kolla upp då, för de missade väl fa Cup-matchen, tror jag, på grund av detta, skulle kunna vara tillbaka då. Och de verkar ju vara... Ja, i alla fall ordinarie. De kanske är viktiga dessutom. Ja, det vet jag faktiskt inte. Nej, jag har dålig koll på Peterborough i Peterborough, kom upp förra säsongen. Men, ja, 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 men de spelar i, i alla fall. I Coventry. Jaha, och vi snackar om Coventry ja. nu? Ja, MacFedson och Kelly. En ja, har Coventry fått covid? Ja, två, de okay. två har i alla fall haft, haft covid. Ja, nej, då får man ju definitivt hålla, Med så det, alltså på så på många lag får man definitivt hålla ögonen på, på Covid News under, under dagen. Nu kommer det inte bli som, det var väl hall som slog rekordet i hur sent de aviserade att matchen blev uppskjuten men ja, just det. det kan ju definitivt liksom ploppa ut något nu under fredagen. Mm. Ehm, ja, kanske inte nu menar det ikväll men ja, man, det är definitivt en faktor man bara alltid bör ha i åtanke i alla fall och, och se om vilka som kom, faktiskt kommer till start och så vidare. Mm. Men här känns det väl som att man kan börja med X2, så som vi nu sitter med dessa streck, dessa streckfördelning, denna streckfördelning. Men här kommer det ju bli action på Coventry just på grund av detta. Och då kanske det går upp för så pass mycket som man ska plocka med Peterborough Förstår du vad jag menar? Ja, ja så alltså, du kan alltså applicera samma liksom, metodik som du sa. På, på Derby så börjar ju Peterborough också bli desperat efter tre poäng. Liksom. Just det. Uh, Så det är en faktor du också får ta i back. Mm. Vill du ha med ettan till och med här och nu eller? Eh... Oh, vi kan det. ju ta med den tror jag, vi har ju ändå gått hyggligt kort i några matcher så här långt. Ja, sure. Låt ja, åt oss. Vi tar med den i alla fall nu. Vi får väl se hur Preston Birmingham och Queens Park eh, West Bromwich eh, landar mm. då. Men Preston Birmingham på tur. Um, ja. Ganska jämna lag i tabellen då, även liknande underliggande, eh, vad jag såg mm. på den sidan jag kollar. Ja. Eh, en del skador i Birmingham fortsatt, Troy Troydini med flera och så någon som hette Friend som var avstängd. Som verkade mm. viktig, men jag vet inte. Ja, men Troydini är ett blow i alla fall. Det var ja. um, problem i ljumskarna igen. Uh, då, ja, då saknar de lite tyngd framåt, absolut. Mm. Mm. Samtidigt har ju Preston känts lite hafsiga på slutet, men äh, ja, det här är nog den matchen jag känner att äh, Är svårt att, att ta ställning till. Det känns som att jag alltid hamnar fel på Preston. Och, alltså, det, jag tror att, jag vet inte hur många gånger jag har gått emot någon, Känns det på stryket, liksom, när de har varit lite överstreckade. Jag tyckte att de har sett kalla ut, men ändå lyckats ta poäng och sen så vinner de. Och sen så håller man dem i handen när de är till 35 procent och sen så mm. går de och åker på 3-0 bäng. Ehm, ja hemma mot eh, ett avslaget eh, bottengäng liksom. Det är... <laughs> jag hamnar fel på dem i alla fall, så eh, har du någon eh, superfeeling här så feel free. Jag tycker att 60 procent är skevt i alla fall. Ja, Men... det, det tycker jag med. Alltså, jag, är inte något, jag är inget fan av Birmingham, av det man har liksom lyckats hänga med, så är det ju. Men eh, till dessa procent så måste man nog ge dem chansen. Ja, trots, det jag också. trots lite avbräck och så vidare. Men jag vet inte hur många gånger man har varit med här nu om just Championship också. du vet Man läser om lite skador oj, det är många borta och så vidare. Men sen, sen är det så pass jämna trupper för, för så många lag där. Det är ju känslan att de här avbräcken, det kanske inte gör så mycket som det ser ut då i tidningsrubrikerna och så vidare. Men, äh, vi, ser, så att, vi, mm. vi ser också liksom att när P-lagen är spelade, mot Championship-lag i till exempel fa kuppen eller så. Det är inte så att man åker ner och städar av lag. Det är inte, det är inte, bara liksom, men det är inte så att man vill bara, ah, Palace kommer åka och städa av Millwall. Det, det är inte ja. som man, så tänker man tänker, knappast. Och förresten, jag kom på en grej som kanske skulle kunna tala för City. Om nu någon sitter och jagar sånt. De spelar ju faktiskt oavgjort i fa kuppen Men... Jaha, du snackar om var... Bristol nu. Ja, jag hoppar tillbaka till den. Jag kom bara på det precis nu. Mm. Uh, det kanske inte var helt rättvist dock, men i alla fall, de mm. kanske kan spinna vidare på det lilla, ja. lilla uh, Jag ville vara snäll mot dem, kort och gott. Nej, men Preston bra. Birmingham får vi absolut helgardera, och här får vi se om jag och Bring utdelar kanske en uh, viktning mot uh, skrällen, då, Kryss 2 ja. till och med. Vi får se. Uh, QPR, West Bromwich på tur då, sista mm. matchen som avrundar. Ja, här är väl den matchen kanske som är mest trappat av Africa Nation. Stämmer. Bara de och Reading som har mer än en spelare. Och, vad har KPR? Fyra? Tre? Ja, tre tror jag läste till va. Han, Cher och målvakten Dieng bland annat. Ja, Cher är ju, alltså Dieng, då har de ju ändå Marshall som kan täcka upp. Cher ja. är, ja de har ju Will, Willock kan ju kanske, kanske kliva fram, men han, jag tycker att det är ett större avbräck mm. eh, faktiskt. De, de, vad är den sista snubben då? Det skrev jag faktiskt inte ner. Jag tror inte ja. han var lika viktig. Jag, jag skrev ner de som var, dem som mm, var kännbara. Um, VBA har ur enda back, Ajaji mm. på amerikanska. Ja. Och ja. även Kip Kipre avstängd. Mm. Komben med att Ajaji är Ajayi. borta mm. kanske, kanske gör att det är lite defensivt. Minus ja, jag vet inte. De brukar väl, de brukar väl ha för långt som, säger man för långt, för långt, som uh, wingback på sida. men jag tror nog kan flytta ner honom som mittback då. Mm. Men uh, ja, det var, ja, spännande match i alla fall. Verkligen. Um, West Aj. Brom har ju skapat mycket, men uh, ja egentligen under hela säsongen. Jag tycker inte alltså, att, att West Brom är dogs i present, det är ju jätteweird. Ja, Så, det är, uh, märker, verkar ju konstigt. Mm. Uh. Um, men det är en... Uh, mm. Den hinner nog rätta till sig dock. Ja, det hinner, den hinner nog rätta till sig, den kommer nog få en del sharp action. Men oh. ja, det, alltså, det, man får ju ta hänsyn, alltså, de har fått in, Alltså, det som West Brom har saknat har ju varit liksom, en, en nummer nio, en anfallare, och de plockar in han Dyke nu eh, från MLS också, men han var ju barnslig förra säsongen och var ju helt fantastisk. Så mm. att, om han kan flyga igen eh, så kan West Brom också flyga och, och nå den, liksom, den där Sista platsen till, eller ja, sista ja, direktplatsen, och det är väl de båda som måste tappa lite poäng men... Ja, jag, jag skulle ändå ge dem en... Eh, om, om Dike får igång, får igång på samma sätt som sist så ger jag ändå dem liksom 35% att, ta, eh, att gå upp. Mm. Och eh, kryss 2 till att börja med? Ja, kryss 2 tycker jag låter som en bra början. Känns ju stabilt. Ja mm. men du, kanon, då har vi mm. lagt en fin, en fin liten grund här. Eh, championship grund då, som är ju majoriteten av matcherna på denna stryktips mm. Får jag mm. ringa upp eh, Bring då och eh, ta detta i mål, får vi se vart vi landar. Mm. Nice, en ja, fin eh, ja, ja, ja men detsamma, tack för, tack för din medverkan. Tack själv. Ja, grunden är lagd här nu med block då på the Championship-matcherna. Och vi gör ett byte här. Jag som coach tar ut blocken och sätter in Super Sab Marcus Bring för att eh, ta i mål den här kupongen. Eh, Premier League-matcher, fem stycken som ligger framför oss. En då som lottas, så det är ju då fyra matcher som vi ska prata lite skarpare om. Vad säger du, Marcus? Är du taggad? Eh, mycket taggad, såklart. Ganska fina matcher också. Villa United är en riktig, det får väl bli huvud, huvudmatchen över 16 för min del, men håller ögonen på de andra. men också fina, Newcastle Watford är riktigt så här nere vid strecket, så att det är mycket som vanligt. Mm. Omsättningen här som ni ser har ju klivit upp då till dryga 6,5 miljoner nu när vi spelar in. Det var väl drygt 5 miljoner tror jag igår kväll då när jag pratade med Block. Sträckfördelningen har väl förändrats lite grann där så där får vi också hålla lite koll. Men den stora summan omsättning den kommer ju senaste, sista timmarna då, just innan spelstopp som är som vanligt 15.59 här senare idag. Ja, en fet jacke framför oss och vi har lagt grunden. Då tar vi detta i mål kort och gott. Aston Villa United, vi börjar med den matchen tycker jag. Det är ju den matchen som faktiskt går ut sist då kan vi ju konstatera till att börja med börjar 18.30. Alla andra börjar ju klockan 4 då. Så den här eh, kan man ju sitta kvar med som sista match då förhoppningsvis om man då har 12 rätt inför den. Vad säger vi? 29, 26, 45 är streckfördelningen just nu. Och vi har ju pratat om den här matchen du och jag i, i helgpodden då, Rekpinnen. Då var det mycket mer fokus på över -under. Vad säger vi om 1, krus 2 då? Uh, det är svårt, liksom. Villa har ju verkligen, uh, i, vad heter det, de har hemmaplan nu såklart och skärpt till sig rejält under Gerard som jag tycker har gjort ett fint jobb här inledningsvis med att uh, verkligen tajta till dem och de är riktigt stabila bakåt och kanske inte riktigt fått att lossna framåt än men Coutinho kommer in nu och det kommer vara en riktig boost. Det tror jag blir en kvalitetsspelare fortfarande trots hans tunga år så jag tror att även om um, United är favorit så här finns det ju uh, Ja, men goda chanser för Villa att få med sig någonting, för att United har ju, de är inte bra just nu och det vet alla. och Jag tror det är lite extra morot att man går ut mot dem nu och är lite hungrig för man vet att de är, de är sårade. Mm. Och uh, Coutinho som du nämner, det är hygglig chans för start där eftersom McKinner avstängd och Nakamba skada, då blir det väl lite tunt just där på mittfältet? Ja, men så har jag absolut förstått och han ska ju vara i full gång och han har inte haft något skadeproblem från Barcelona heller så det finns nog, jag tror jag absolut kan tänka sig att slänga in honom ganska omgående. Mm. Digné som de tog från Everton, då, är han också en sån som kliver in från direkt då, möjligtvis kanske? Nej, inte omöjligt. Vi får väl se hur mycket rad hur mycket litar på de spelarna han redan haft under säsongen. Men det kommer ju vara en uppgradering på över ett sikt, så att, att han också vill ha in honom direkt är väl inte helt omöjligt. Mm. Och så United, då. ett gäng spelare var ju borta då i fa Cup-mötet i måndags. Ronaldo bland annat, där misstänker man väl att de är tillbaka. Ja, alla de där, jag tror Rangnick sa det på presskonferensen, att det var inte riktiga skador. De hade lite ja, mer okay. känningar i musklerna och man vill inte riskera dem, men att alla är, kommer absolut vara uttagna och jag tror att de flesta startar också. Mm. Ja, vi får väl se här hur vi, hur vi om vi har, om man har råd med en helgardering, för det kanske är det man känner att man vill ha. Men med tanke på att United är rätt så hårt sträckat där, 45 procent, eh, det motsvarar ju då ett en streckprocent som är, eller ett odds som är lägre då än, än marknadens odds. Så att därför blir det ju så kallat värde då, ev-värde till vänster. Jag tror vi börjar med ett kryss faktiskt, får vi mm. se om vi har råd med, med en hela. Vad säger du om det? Nej, det är fullt rimligt. Mm. Sen då Barnley lester som lottas, det tycker ju många inte är så kul. 33, 28 39 är lottfördelningen. Svenska spel har ju börjat där med exakta eh, fördelningar upp till 100 procent. Så här vet vi ju precis då att det är 33 chans för ettan. 28 på krysset och 39 för tvåan. Eh, jämför vi då med streckfördelningen just nu då 26 26 48 så förstår ju de eh, flesta att det är översträckat då till höger. Här skulle man kunna chansa och lämna tvåan helt om nu den här streckfördelningen skulle stå kvar där vid eh, strax innan spelstopp. Det är ju inte så troligt. Det kommer ju att bli lite mer action till vänster då eh, för att jämna ut den här streckfördelningen. Det kan vi nog ta för givet. Så det här blir lite lurigt för oss, Marcus. Eh, vi får nästan utgå från att det jämnar ut sig. Ja, det måste göra det. Det kan väl inte rimligtvis ligga kvar på den här nivån. När det tickar mot fyra, men jag vet inte, som du säger med de här lottningarna, det är så här, jag tycker det är skönt att ha oddsen. Inget kommer ju förändras, man vet vad procentfördelningen är, chansen är och uh, ganska lätt att utgå från det. Mm, det är ju det. Eh, vi skulle ju kunna ta ett kryss eftersom vi spelar in här och nu till dessa procent, men ja. vi, vi får väl förutse framtiden lite grann. Vi, vi tar en helgradering eh, Som sagt var, de här 48 procenten kommer nog att kila ner till eh, 43-44-ish kanske, någonting sånt. Så att det kommer ju fortfarande vara eh, lite översträckat. Det, det törs vi nog lova. Vi börjar med en hel gardering får vi se. då. Eh, Wolves Southampton, där. Ja, Wolves, det tajta Wolves som vi har mm. spelat under på några gånger under, under denna säsong. Vad säger vi här då? 54 hemma mot Southampton. Känns det rimligt eller är det lite välmastigt? Det är nog lite väl mastigt skulle jag säga och det ser vi väl ganska tydligt kontra oddsen de står i också så att jag tror att de kanske är lite eller ganska mycket översträckade här. Jag, jag tror ju de ska ju vara favoriter men jag tycker så att säga verkligen har, jag det de har gjort sista tiden. Ehm, visserligen ett skadeläge som inte är jättekul kanske med ett gäng borta även om det inte är de absolut viktigaste spelarna men det är klart att det påverkar. Ehm, Medan Wolves är ganska Ja, men de har ju egentligen ingenting. Det är Roman Sajs som är på afrikanska mästerskapen och eh, Wang då, som också missar. Annars är det bara saker från tidigare. Så att Det är klart att läget är bättre för Wolves om de ska vara favorit, men återigen en jämn match. Det är ju två riktigt jämna lag. Så, eh, så överstreckade som de är nu, eller så streckade som de är, ska de väl inte riktigt vara. Nej, men exakt. Sajs där. Han har startat alla 19 matcher va, för Wolves, så det blir ju faktiskt en, en liten ny situation för dem varje defensiv. Ja, han är superviktig faktiskt, en riktigt bra spelare. Mm. Det, som du säger så är det ju kraftigt överstreckat här på Wolves-sidan, vilket ju gör att man... Vill ha med samtliga tecken. Sen är ju frågan om man då vågar chansa bort Wolves. Det är väl lite och där då De är ju trots allt jäkligt stabila. Och mm. eh, Southampton, det är väl bara Norwich tror jag, som har släppt in mest, flest mål så här långt på just bortaplan. Eh, om jag kollade rätt. så att mm, Får Wolves in ett mål, då blir det ju kämpigt för Southampton att vända. Eh, vända det till sin fördel, helt klart. Eh, Helgardering har satt ut, får väl se hur vi, hur vi syr ihop säcken då. Eh, Newcastle Watford på tur, ytterligare mm. en ganska klar hemmafavorit. 63 procent på detta Newcastle som inte direkt har rosat marknaden. Men kanske det vänder snart. Ja, fan, det här är ju, jag tror många köper in sig på det här, att de har börjat förstärka truppen, Trippier i Chris Wood inne, och han verkar just... Jag tror han kan starta med tanke på att Callum Wilson inte är tillgänglig. Så det blir exactly. kul att se det bara. Men och Watford har superproblem i truppen med folk som är borta. Det är ganska många på afghan och det är väl lite skador och så där. Men samtidigt känns det som att de Watford har så bred trupp. Många jämna spelare. De snurrar extremt mycket på positionerna i känslan. Jag har inte kollat upp det, men jag tror att det är så. Så vi får se vad de ställer ut. Det lär väl vara ganska slagkraftigt. Fick behålla Manuel Dennis också som inte åkte på afrikanska, vilket var Bra för vårt, vårt såklart. Mm. Um, men jag, jag har så svårt att se att Newcastle ska stå så lågt. Jag, man blir ju lite... går inte att spika den här liksom. Um. Nej, ja, det, det ska bli otroligt kul med Wood. Han gillar man ju från, från Barnley och andra klubbar. Ja, han är fin. Riktigt fin target. Sen att man drar upp så pass mycket pengar för en 30 plus-spelare. Det känns mer som att nu förstör vi för konkurrenterna här också. Ja, mycket som det att Ja, faktiskt. faktiskt och det, det är ju faktiskt gott nog så. No. Men 63 procent på Newcastle är ju mastigt. Det här är ju en match som, ja som du säger, det är många som förväntar sig rätt så mycket här då, vilket ju lätt skapar, skapar också en, en stress och stress, stress hos spelarna. Får man lite motgångar kan det bli tufft, så är det ju. Och... Ja, Watford har ett gäng nya spelare i truppen där också. De känner inte jag riktigt till. Då. De har värvat från Nice, Eupen och Udinese. Eh, vad är det? Kamara, Kayembe och Samir. Jag vet inte om du har någon mm. koll på dem sen förut. Eller? Lite grann. Samir har varit med ett bra tag och mittback, men eh, nej, det är ju... Jag vet inte, det är ju för mig det sämsta laget tillsammans med Norwich och Newcastle bara räknar med att de ska rycka upp sig med alla värvningar som förväntas komma. Men jag tycker inte att de har kommit än, så att jag ja. tror inte att vi får se något annorlunda Newcastle nu liksom. Äh, är det, han kan fortfarande inte riktigt spela sin boll. Han gillar ju att... har ju legat lågt, men han vill ju gärna hålla i bollen mer än till exempel Steve Bruce. Jag vet inte om det är så... Jag sett lite konstigt ut med de spelarna han har haft. De har riktigt inte behärskat det och jag vet inte om det här gänget gör det ännu heller, så jag är inte där än med Newcastle, att jag börjar förlita mig på dem förrän jag har sett mer och ser att trupper förbättras. Så att jag tycker det är lite i den här matchen för att äh, jag litar inte på Newcastle trots att de ska vara favoriter. Mm. Ja, men vi fyller i en helgardering här. Det kan bli eh, någon typ av eh, reducering, känner jag, att vi kanske försöker gå, vikta lite mer mot skrällen med tanke på den höga eh, procenten på Newcastle, samtidigt som ju jag och eh, Block då, viktade lite mot favoriter tidigare. Vi spikar ju mm. av Fulham där till exempel. Och Milsbro 1 också, väldigt stor favorit. Um, Norwich-Everton är kvar då. Sen är vi klara. Uh, vad säger vi där då? Uh, Norwich uh, får väl tillbaka Cantwell då, som, som saknades senast. Och även Sargent var ju borta. Hans, uh, hans fruga uh, födde väl barn där. Uh, så de två börjar ju förstärka. Men fortsatt några skador. Norman bland annat. Inte helt optimalt läge, va? Nej, det är det inte och det är ju sällan även när de har fullt friskt upp så är det ju det är klart sämsta laget i Premier League så de får det ju tufft i egentligen varenda matchup. Eh, nu är det väl ganska tacksamt läge att möta Everton som har det väldigt struligt och har gått väldigt dåligt. Dessutom tappat eh, Digné, även om han kanske inte riktigt startade hela tiden med raffar och var väl inte bästa kompisar. Men det plus lite skador på Richarlison, DCL, eh, Jeremina. Kanske nu att de där tre ändå är redo, men det är klart det är skakigt. Jag Everton så att jag blir inte Norwich har inte vunnit, eller eh, har de inte vunnit alls, eller en match typ, så att eh, mm. två matcher har de gjort. Um, jag tror inte de vinner, men jag tror de skulle kunna ta en poäng här mot Everton som är skakat, absolut. Ja, exakt. Eh, lite nytt folk där i Everton också, vad Digner tappar dem. Vad var det med? Lånade Elgasi? Just det, som vill Plockar de, plock de, de Mykolenko från Kiev mm. och någon från Rangers också, vad? Patterson, som jag har lite dålig koll på. Ja. Mykolenko och Elgasi kan nog... Eh, kan de starta? Mm. Ja, men intressant. Det här är väl kanske, ja, man ska väl kolla startelvor i alla matcher förstås, men den här är, kan ju vara rätt intressant att se vad, hur det blir, hur Everton får ihop det faktiskt. Som du säger där med Richarlison och några, några, några fler har ju tränat då i veckan, så möjligtvis att det blir en, en lite förbättrad elva där för Everton. Um, och då är ju förstås chansen bättre. Ja, eh, 58 procent på tvåan. Det är ju rätt mastigt alltså, får man säga. Det är det. Uh, fyller vi i en helgardering här, då har, vi, då har vi en grundrad <laughs> på nästan 70 000 rader. Så det är ju ja, lite, ja. lite väl magstarkt. Det kanske mm. får fylla i, kanske får tro att Everton kommer med en bättre elva då och ja. uh, inte då förlorar. Uh, vi skulle kunna ta bort Norwich trots att ettan här är rätt understreckad av 18 procent. Ja, inte... men det kan jag så. Alltså. Då är vi nere på 46 000, det är fortfarande väldigt mycket. Mm. Men jag tror att vi hade något bonussträcka här nere, jag och Block. Vi skulle kunna plocka bort, plocka bort Peterborough faktiskt. Okay. Eh, sen, vett 000 alltså. Frågan är om man ska gå på, gå på spiken på Millsborough också. Det kanske är det som är draget, kort och gott. Eller drag och drag, det, är de, det blir de två största favoriterna. Men... Mm. Uh, jag tror vi får göra så. Uh, jag plockar bort krysset på, på Middlesbrough Reading också. Yes. Då är vi nere på 15 000 raders grundram. Som ni då ser, som ni då ser här. Jag har uh, lite utgångar här, bara för att illustrera verktygets kraft. Här, här kan man ju då välja, till exempel om man vill uh, vikta lite mer bort från eh, favoritrader med tanke på att vi då kommer att spika två stora favoriter. Eh, så kan vi ju sätta ett utgång på eh, utgångskrav på Sa15 kryss 2 och Watford kryss 2 ska se om vi har... Eh, ja, vi skulle nog kunna ge, blanda in Preston-Birmingham Birmingham här också. Eh, kryss 2 med tanke på att Preston är då väldigt hårt sträckat eh, Här kan man då ställa ett krav då på att minst två av dessa tre eh, kryss 2 garderingar måste träffa rätt. Klickar vi då på reducera så ser vi att vi tar bort 26 av raderna och kommer ner på 11 520. Eh, Även en vettig start. Sen kan vi väl göra en, en färggardering till tycker jag. Undrar eh, om vi ska ta Aston Villa. Vad sa vi att vi satte för, för teckenfördelning? Jag satte 15 kryss 2 Watford kryss 2 och Birmingham kryss 2 mm. Så minst två av de tre. Då. Okej, okay, då är jag med. Satte jag som villkor. Och så sen gör jag tillfä en tillfällig reducering här nu med Aston Villa har jag fyllt i. Mm. Och en till. Eh, möjligtvis om man skulle gå på Swansea eftersom tvåan där fortfarande är super, super understräckad. 21 procent kontra, kontra ett odds som ligger runt 2,80 i nuläget. Eh, ja, ja, den kommer ju också att jämna ut sig, det pratade jag och Block om. Okay. Men eh, vi, vi glider ner den, den kommer nog fortsatt att vara rätt så understräckad eh, Så jag markerade Swansea och eh, Aston Villa som ni ser, och kan vi, kan vi ställa ett krav där på att minst en av dessa måste träffa för att eh, man ska kunna få 13 eh, rätt. Då är vi nere på 8640 rader. Det kanske vi kan nöja oss med kort och gott. Då får man väl, väl likna något. Ja, Får man väl gå ihop ett gäng eh, polare till exempel, eh, familj eller någonting, så kan man väl dela på kostnaden, för det är ju ett kul sätt att, att spela, helt klart. Eh, bra. Vi ska se här, vi kan väl kolla, det finns ju sådana här totaloddsprognoser och även då utdelningsprognoser inne i verktyget som ni ser. Eh, nu har vi totaloddsprognos då som pekar på eh, max, på max eh, knappt 1,5 miljoner. Eh, kan väl verkar lite, lite väl defensivt kanske. Man vill ju gärna ha med några utfall som kanske ligger lite högre upp här. Men vi har ändå drygt 10 av eh, raderna som förväntas ge då över en miljon och eh, ytterligare cirka 20 som eh, beräknas ge mellan en halv miljon och en miljon. Så det, det är ju rätt schyssta siffror med tanke på vad då total oddset ligger på som är relativt lågt. Då. Så det är väl en, en vettig viktning här och nu. Jag tycker. Bra, då tror jag vi inte gör det krångligare än så. Vi har suttit ihop kupongen och hoppas på ett fint utfall här. Tack Marcus för din medverkan och lycka till idag med spelandet. Tack.